Alla vi känner någon som har eller har haft problem med hjärtat. I Sverige drabbas någon av hjärtinfarkt varje timme, närmare bestämt tre personer varje timme. I USA drabbas någon av hjärtinfarkt var 40 sekund. Om det hade funnits snabbare och precisare blodprovstester för att göra den här diagnosen, så skulle liv ha kunnat räddas, man skulle spara sjukvårdskostnader och man kan också utveckla en bra affär. Det är det området som ProLight Diagnostics jobbar inom. Jag heter Maria Holmlund och jag är VD för bolaget sedan hösten 2016. Jag har en vetenskaplig bakgrund, men har arbetat med marknadsföring och försäljning på de stora globala diagnostikbolagen i ledande positioner nästan hela mitt yrkesverksamma liv. Jag har jobbat med alla de målgrupper som är relevanta för ProLight Diagnostics. Opinionsledare, primärvårdsläkare, stora sjukhuslaboratorier. Och jag har också lanserat flera eh, diagnostiska tester på den globala marknaden. Under den period så jobbade jag som eh, ordförande för Swedish Labtech, som är den organisation som eh, organiserar den här typen av bolag i Sverige. De bolag jag har arbetat på ett axplock då, det är Roche Diagnostics, det är Böringer Mannheim, det är Pharmacia, Thermo Fisher. Eh, det här är den kunskap som jag tar med mig in i bolaget. När vi startade den här resan så gjorde vi det baserat delvis på den här plattformen. Det här är två väldigt viktiga citat som sades på en internationell kongress. ”The most exciting place to be is point of care testing, and when high sensitive troponin comes to the market, everyone will do it.” Jag kommer att prata mer om både Point of Care-området och om High Sensitive Troponin. Om vi börjar kika på marknaden och kundbehovet, vad är Point of Care-tester? Idag när vi går till vår läkare så tas det ofta tester. Blodprov, man sticker i armen, man skickar det här testet till ett sjukhuslaboratorium. Laboratorier kan ta timmar, det kan ta dagar, det kan till och med ta upp till veckor innan man får ett provsvar. Point of care-tester utförs nära patienten. Om vi går till primärvårdsläkaren så kan provet tas i samband med att man sitter i dialog med läkaren. Alltså inte på sjukhuslaboratoriet, utan där och nu. Där är det är mobila testplattformar. De kan, man kan, en del kan man hålla i handen, andra är lite större, men man kan flytta runt dem i den miljö där man behöver testerna. Det är typiskt snabba resultat, snabba resultat för att man ska kunna sitta i dialog med sjukvården samtidigt som resultaten kommer. Eh, typiskt storleksordningen 10 till 20 minuter. Det här innebär ju, eftersom man kan ta snabba, result, snabba beslut, direkt när man kommer i kontakt med sjukvården, så innebär det här också i förlängningen att det blir färre sjukhusdagar och man sparar pengar. Om vi tittar på den här Point of Care-kakan då. idag så finns de här testerna ute på marknaden. Det är en ganska stor marknad. Den innefattar flera olika kliniska områden. Det som är viktigt för oss här, är att titta på det området som då handlar om hjärtmarkörer. Det är den orangea delen här. Det är det näst största området inom den existerande Point of Care-marknaden. Och det angränsar då till flera olika andra områden. Point of Care-marknaden i sig, den är jättestor idag, 18 miljarder US-dollar. Den här växer dubbelsiffrigt. Det ska man då jämföra med labbmarknaden, väletablerad marknad, som växer 4-6%. Vad det här betyder är att man flyttar ut testningen i större och större utsträckning från laboratorierna till närpatienttestning. Hjärtmarkörerna är värda ungefär 5 miljarder USD dollar och de växer ännu fortare. För de som kanske har lyssnat på mig tidigare så, för ett år sedan ungefär så var hjärtmarkörerna nummer tre Nu är hjärtmarkörerna nummer två. Så det här händer faktiskt. Vi har liksom bevis på att den här marknaden växer på det här snabba sättet. Då. Troponin det omsätter idag ungefär 1,8 miljarder US-dollar. Bara en analys är också väldigt stor. Och det har ju att göra med att det är väldigt många som drabbas och behöver diagnostiseras. Vad är troponin då? Troponin är en ledande markör för hjärtinfarkt. Eh, när, hjärtat, när, när vi får en infarkt då utsöndrar hjärtat troponin. Och det kan man mäta. Man kan mäta det på de här stora labbplattformarna, där det tar ganska lång tid innan man får testresultaten. Men det finns inte ett högkänsligt troponintest idag på de här snabba testplattformarna som motsvarar de krav som finns på marknaden. Och då ska jag säga redan nu att det är ganska ovanligt inom diagnostiksammanhang att man har Klart stipulerade krav. Man ska kunna mäta så här och så här långt ner. Spridningen mellan tester får inte vara större än si och så. En normalpopulation ska skiljas från noll på det här sättet. Det finns det för högkänslig troponin. så att Man, man vet vart man ska med ett sånt här test. Och som ni såg är det här någonting också, ett högkänsligt troponintest, det vill man ha på en Point of Care-plattform och det är uttalat av marknaden i form av önskemål på kongresser. Om man skulle kika lite grann på vad det här skulle kunna inbringa intäktsmässigt då de första åren, så utan att, att, att prata för mycket om, om de här siffrorna, så är det det är ganska välkänt att efter tre år på marknaden så brukar man uppnå 10 procents marknadsandel om man har en bra produkt. USA är en stor marknad, men kräver en mer omfattande registrering. Så det kommer att förskjutas i tiden. Då. Men vi pratar alltså om en marknad efter storleksordningen tre år på 100-140 miljoner US-dollar. Det är en stor marknad och återigen, det är ju då kopplat till att det är många som har det här problemet. Om vi kikar på vad vi kan säga med det jag har sagt så långt, så är det ju en marknad med väldigt stor potential. Det är en väldigt hög tillväxt för att vara ett diagnostiskt test och det är ett uttalat behov. Bra utgångspunkt för att utveckla någonting som möter de här kraven. Vi ska kika lite grann på expertis och samarbete. Vi är ett litet bolag och vi samarbetar med ett stort bolag som heter TTP, The Technology Partnership. TTP, de bor i Cambridge, en väldigt kompetent och duktig bioteknikhub som har väldigt gott världsrenomé. Det är storleksordningen 250 till 260 forskare och ingenjörer som arbetar där och de arbetar med Många stora life science-bolag och de arbetar också med ProLight Diagnostics. Och det här utvecklingsarbetet det startade vi i januari 2017 tillsammans med TTP. Vi är jätteglada över det här samarbetet, dels för kompetensen men också för den dialog som vi har och den framfart vi har i projektet och den, den, den rådgivning som vi ger varandra i den här utvecklingen. TTP är också delägare i Prolight, näst största delägare idag. Och det här är ju då ett delägarskap som är baserat på att inte all betalning för utvecklingen betalas i reda pengar, utan det betalas i form av aktier. Vad är det vi kan för någonting då tillsammans? Prolight utvecklade basen. På de stora labbplattformarna så finns det en teknik som heter Elisa. Den är välkänd, den är välbeprövad och fungerar utmärkt. Det ProLite har gjort är att plocka ner denna, de här stora labbplattformarna i ett miniformat. TTP och sin sida de har då en ny teknologi som är baserad på två plastmembran. Man sätter ihop de här membranen och man får reaktionskammare och man får kanaler så att man väldigt lätt och flexibelt kan styra teknologin. Så det lilla och det flexibla, microflex, det är vad vi jobbar med nu på den här nya Point of Care-plattformen som vi håller på att ta fram. Det här det ger ju väldigt goda möjligheter att ha hög testprestanda och också har stor flexibilitet. Viktigt i diagnostiksammanhang. Om vi tittar lite grann på produktkonceptet och marknadsförutsättningarna, så vi bedömer vi att vi har väldigt goda möjligheter att nå kraven för mätning av högkänslig troponin. Det här efterfrågade troponintestet, mäta långt ner och snabbt. Vi börjar att utveckla troponin, det är det vi håller på med nu. Men vi ser också i framgent att vi kikar på att utveckla den här plattformen så att det går att köra fyra olika analyser parallellt. Vi siktar förstås då på ett snabbt testsvar. –och Vi behöver ha samma precision som det som finns på labben idag. Det får inte vara sämre än labbens prestanda. Första kliniska området hjärtinfarkt, det har jag sagt flera gånger. Eh, och när vi har gjort det färdigt så tittar vi vidare på den här större Point of Care-kartan. Först hjärtområdet och sen tänker vi oss också att det går att utveckla flera tester inom andra kliniska områden. Vi har kikat lite grann på potentiella fortsatta markörer inom hjärtområdet. Jag vill bara visa att vi gör det och håller den här dialogen med marknaden där ute. Det här är sannolikt inte det vi kommer att utveckla. Vi har en mycket längre lista som vi tittar på och som vi bollar då med opinionsledarna. Framkant, stort kliniskt värde och en god potential blir kriterierna. Vi har ju då... När vi började samarbetet med TTP, så tog vi ju gemensamt fram en detaljerad utvecklingsplan. Eh, och den ser ut så här om vi tittar på den i stort. Då. Vi delade in den i tre faser, icke att blanda samman med läkemedelsfaser. Inom diagnostikvärlden så går både utveckling och kliniska prövningar mycket fortare för man behöver inte vänta på patienter som kommer in, utan det finns oftast blodbanker som man kan använda sig av. Vi har... Avslutat den första fasen som vi kallade för Works like. Ur den här fasen kom vi med en prototyp, både vad gäller testkort och vad gäller instrumentet. Eh, och sen har vi då gått vidare till fas två, där vi är nu. Och här håller ju vi på då att finare utveckla både instrumentet och kemin. Vi håller på att optimera den och vi håller inte bara på med instrumentet och kemin utan det är också IT-delen här. Den sista fasen, där kommer vi gå in i kliniska prövningar och produktionsanpassning. Vi har nått väldigt många viktiga delmål. Det första delmålet som är ju ett fundament och det absolut nödvändiga för att vi ska lyckas med det här, är att uppnå den känslighet som krävs för ett högkänsligt troponin. Och här har vi då nått de här förutsättningarna att kunna mäta de här väldigt låga koncentrationerna exakt. Och Den här överträffar nu till och med de kriterier som jag satte. Det är vi jättestolta över. Vi har slagit samman de här två teknologierna och det fungerar. Och Det var ju också det som var fundamentet för att kunna uppnå den här känsligheten. Känslighet och flexibilitet, som jag pratade om tidigare. Testtiden den ligger inom ramen för det som krävs för Point-of-Care-tester, snabbt så att man kan bestämma sig för nästa steg medan man sitter kvar hos läkaren. Vi har en prototyp, både på testkortssidan och på instrumentsidan. Instrumentet är semiautomatiserat. Det ska vara fullt automatiserat när vi är klara med det. Vi har också jämfört patientprover med de existerande labbsystemen. I dag finns ju då en standard där man förväntar sig ett visst svar beroende på vad patienten har för status. Och Det måste ju vara jämförbart med någonting nytt som man kommer ut på marknaden med. Det får inte vara nivåskillnader som är stora. Det här ser bra ut. Det ligger i linje med labbsystemen. Och vi har också en ny instrumentdesign. Ni såg den tidigare på en bild. Jag glömde att säga det då, att det här är ungefär som instrumentet ser ut idag. Det är oerhört viktigt för ett sånt här test som ska göras av många olika typer av personalkategorier eh, som inte kommer att ha den utbildning som krävs för att man ska få köra tester på laboratoriet. Att det är säkert, får inte gå fel. Det ska vara tydligt vilken knapp man ska trycka på och vad som kommer ut av den. Det måste vara väldigt lätthanterligt och ha ett modernt uttryck. Och Det är vi eh, trygga med att vi har idag. Vi har också säkerställt att vi ligger rätt till och att kundbehoven kommer att mötas. Vi har pratat med läkare på olika... I, i olika kategorier utav användare och läkare. Dels de som kör testen, som kan vara en sköterska till exempel, eller en läkare i primärvården. Vi har också pratat med de som tar besluten om att ta in nya typer av Point of Care-tester. Ska vi ta det här till vår region, till vårt sjukhus? Och vi har också pratat med klinikerna, de som tittar på resultaten och bestämmer sig för, är det här hjärtinfarkt eller inte? Hur ska vi behandla patienten? Och vi har fått då Eh, väldigt mycket god feedback både på konceptuell nivå och detaljnivå från Europas två största point of care-marknader som också är tongivande när det gäller dialog med USA. Så vi känner oss väldigt trygga med att vi är på rätt väg med det vi jobbar med. Vi har ganska nyligen lämnat in två stycken patentansökningar. För er som har hört mig prata tidigare, så har vi pratat om vad, hur ser, ser patentsituationen ut. Nu är vi jätteglada att vi har lämnat in två patentansökningar. Och Det handlar om metod och applikation. Och vi avser ju då att inom det närmaste året komplettera med ytterligare ansökningar, så att vi har då en patentfamilj. Vi har många innovativa eh, tekniska lösningar som är adresserade i det vi utvecklar nu. Och jag passar på att säga det här också nu. På förekommande anledning så är det ingenting som vi kan prata med marknaden om. Det här är oerhört känsligt vad gäller bolagets värde och det är oerhört känsligt ur konkurrenssynpunkt och patentsynpunkt. Men vi har lämnat in de två första och ser med tillförsikt fram mot följande. Vår strategi den bygger på att ta fram ett svårt test till att börja med. Troponin måste vara exakt och det måste vara känsligt. När vi har tagit fram det så har vi väldigt en god plattform för att kunna utveckla ytterligare tester. Det kommer att bli enklare. Vi avser inte att bygga ett eget bolag. Vi kommer inte att bygga en stor säljorganisation, utan vi vill avyttra och eller söka samarbete när det är lämpligt. Och det kommer vi att bedöma utifrån vart vi är då, utvecklingsmässigt. Och det bör finnas goda förutsättningar att vi kan göra det här, börja sträcka ut våra händer och föra den här dialogen i slutet på fas två, eller i början på nästkommande fas. Det finns konkurrenter där ute. Det finns många globalt väla, väletablerade diagnostikföretag. Det finns hundratals aktörer. För er som känner igen diagnostikvärlden så känner ni igen några av de här företagsnamnen som är listade här. Det är också många som jobbar med hjärtmarkörer och som har troponin. De är i princip de samma. Man ska veta om det här, men det är ingen som har högkänslig troponin på Point of Care-format ännu som möter de här kraven som vi har pratat om tidigare. Man kan också titta på det här på ett sånt här sätt. Tid, noggrannhet, är otroligt viktigt. Här befinner sig laboratorierna idag. Det tar lång tid, noggrannheten är hög. Det finns också tester här nere, går snabbt, noggrannheten är låg. Det duger inte när vi pratar om hjärtinfarkt. Här vill vi vara. Vi ska både vara snabba och noggranna. Det är det vi siktar mot. Jag sa att vi ville bli uppköpta eller samarbeta. Vi ska inte kika på dem noggrannare, men det här är en marknad där det är många bolag som köper marknadsandelar och som köper teknikutveckling. Och Det fortgår över tid. Affärerna är både små och jättestora. Eh, patientflödet kan se ut så här. Det, det är väldigt många beslut som ska tas här när en person med bröstsmärtor kommer in till primärvården. 20-50 av de som kommer in till primärvården idag har bröstsmärtor och då måste läkaren tänka, kan det här vara hjärtinfarkt? Här behövs ju verktyg att reda ut de här pilarna. Så det vi försöker göra, nu ska jag gå hit istället, vi försöker flytta det här beslutsförfarandet så långt tillbaka som möjligt. Akutmottagning och eller primärvård, där ofta den första kontakten är. Och en sån här siffra är ju då intressant i sammanhanget. Det här är en svensk studie som gjordes för något år sedan. Och det är faktiskt så att 60 procent av de som kommer in till akutmottagningarna och har ont i bröstet det är handlar inte om hjärtat. Och det är ju väldigt viktigt att lindra oro, att se till att rätt patienter får rätt vård i den här kaotiska världen som man lever i på en akutmottagning, och också i primärvården. Så Det är det vi försöker göra. Flytta beslutet så nära patienten som möjligt med hjälp av ett precis verktyg. Eh, vi tycker ju då att vi har en väldigt stark eh, kombinerad expertis. Vi har en innovativ teknologi. Vi har förutsättningar att nå en marknadsledande position. och Vi har nått många viktiga delmål. Vi har sett till att vi möter de kundbehov som finns där ute med det vi, i, vi eh, utvecklar. Det finns konkurrens, men konkurrens ska finnas för att man ska snabba på saker och ting och se till att man gör rätt saker. Marknadsdynamiken den talar för vår strategi. Man söker samarbete och uppköp. Och vi har en potentiell kostnadsbesparing för vården. Men det allra viktigaste är att det här kommer att bli ett otroligt viktigt verktyg för de patienter som drabbas. Att kunna rädda liv, spara kostnader och utveckla en bra affär. Så här ser det ut om vi tittar på pengarna idag. Om vi tittar på troponin explicit upp till Point of Care-världen så är det här en väldigt stor potential. Och vi bedömer ju då att vi har en väldigt stor potential för värdestegring när vi kommer ut med det här Point of Care-testet för högkänsligt troponin. Jag hoppas att ni har fått er något till livs vad gäller bolaget. Och ni som är aktieägare hoppas jag att ni fortsätter att vara det. Och hoppas att jag har sått ett för, för kanske ett nytt intresse för bolaget. Vi har en möjlighet att rädda liv, spara vårdkostnader och utveckla en bra affär. Tack så mycket. Tack, Maria Holmlund, vd för ProLight Diagnostics. Du, en definitionsfråga först. Vad menas egentligen med Point of Care? Vad är för definition på detta? Snabbt, nära patient och flyttbart. Det är de tre parametrarna som man alltid tittar på. Varför har man så stora laboratorier i massor av sjukvårdsinrättningar i det här landet? när uppenbarligen en del går att ersätta med Point of Care. Mm. Det, har ju varit... det var där diagnostiken etablerade sig, på de stora laboratorierna på sjukhusen, och kommer fortsatt att vara där också. Men man har ju sett ju över tid just det här som Point of Care innebär. Man kan ta snabbare beslut, man kan spara vårdpengar och man kan lindra oro. Och det, det är ju den här trenden som går över världen nu, debatteras hur fort den går, men vi ser ju på Point of Care-siffrorna att man vill flytta ut det här längre, närmare patienten och närmare det första besöket. Men är det samma trygghetssäkerhet? Du betonar gång på gång att det måste vara kvalitet i mm. siffrorna. Mm. Känns inte ett stort laboratorium mycket tryggare? Det är besked jag får. Jag, som läkare är man lite osäker, kanske. Ja, så, så kan man... Så kan man säkert resonera, därför att det är en etablerad plattform och etablerade teknologier. Men det är ju det som är så viktigt, då att vi visar att vi inom Point of Care-världen att vi kan leverera samma säkerhet, samma kliniska resultat. och De ju de här nya testplattformarna i, när det ska registreras eller när det ska... liksom ut på marknaden. Studier görs och man verifierar det om man tittar på det från läkarhåll och från registreringsmyndigheters håll. Så det här är ingenting som kommer och sen försvinner, utan det här är en, en del av marknaden som som successivt kommer att tas över, Allt mer går över till Point of Care? Ja, det, så ser det ut idag Ja Var Inte man... alla typer av tester dock, säkert inte. Du har tittat på hjärtingfakt-problematiken. Mm. Eh, vad är det ytterligare för stora områden där man kan göra betydande besparingar? Där vårt bolag är inte inne riktigt än, men är på väg att komma dit. Det, det skulle finnas... Vi, vi har kikat på områden som inflammation, Vi kikat på områden som tumörmarkörer, olika ämnesomsättningssjukdomar finns med i bilden. Så det finns väldigt många olika områden. Det är väl inte alltså, Det här kan ju vara aktuellt för flera olika kliniska områden, men just nu handlar det ju om det där det är bråttom att få ett resultat. gränsar till akutsjukdomar. Då. Hur snabba är de här Point of Care-testerna? Är det minutmätningar eller det lite planering innan? Eller? Nej, det... Alltså... Typiska Point of Care-tester ligger ju mellan 10 till 20 minuter från provtagning till resultat. Så Och det, det kan ut. hanteras av inte allt för specialutbildade personer? Ja, så är det. Alltså det... Även, även ute på ganska små läkarmottagningar så, så går det att hantera? Ja. Jag kan berätta något som nästan är anekdotiskt, men, men det ger en liten bild av Kraven och möjligheterna att få det här brett, brett användbart. Eh, I USA så, säger, så gör man ofta så när man gör tester för att eh, FDA ska godkänna, Food and Drug Administration, som godkänner då diagnostiska tester på den marknaden. Så gör man, ofta så att man, man säger så här att vi ska kunna ta en person som är utbildad på gymnasienivå Sätta den framför den här apparaten med en instruktionsbok och det ska fungera att köra det testet utan att det ska gå att göra fel eller utan att det ska bli fel på resultaten. Så det är så man tänker. att Det ska vara enkelt och säkert. Och det måste. Ni jobbar nu framförallt med hjärtinfarkt. Låt oss säga att ni får ett fantastiskt bud på det här efter lite ytterligare utvecklingsarbete. De pengar ni då får in, är det tänkt att då går den vidare på andra områden där Point of Care kan användas? Vi tänker ju att vi vill gå vidare inom andra områden. Sen beror ju det på vem budet kommer ifrån och hur det ser ut, förstås. Men det, är ju absolut, det, det ligger ju i strategin att göra det. Så ni bör ha ett ganska stort kunnande redan idag kring själva tekniken. Så att det kostar inte så väldigt mycket extra att utveckla för nya områden. Nej, precis. Eh. När man utvecklar någonting sånt här så, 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 så lär man sig över resans gång vilka parametrar som man kan flytta från en basteknologi in i en annan teknologi. så, så är det ju. Och Därför så sa jag också att när vi har gjort utvecklingen av troponin, som är krävande... Känsligt låga områden och exakt så har vi goda förutsättningar för att extrapolera det här till andra områden. Det krävs naturligtvis utveckling för andra kliniska områden också men inte i samma omfattning. Det kommer att vara lättare att flytta över. Det innebär att detta inte är enbart ett kortsiktigt bolag som jobbar med viss teknik, utan ni tar fram en typ av teknik och sen kommer ni att gå vidare. Så det finns många intressanta framtidsmöjligheter för en investerare. Ja, det är tanken. Maria Holmlund, vd, tack för att du kom och berättade för oss. Tack. tack.